Tejpa runt tätningsmaskinen för rektangel och rund kex, mutter, choklad och godisask, burk, flaska, behållare och kapsel. Det är en perfekt maskin för att packa mat och industriprodukter. En tejpform som passar för olika lådstorlekar, sparar kostnader och förbättrar effektiviteten. Vi är professionella inom maskindesign, forskning och utveckling och erbjuder lösningar till kunder. Vi hoppas att vi använder våra specialiteter för att möta dina behov.